Nu är det skarpt läge. Förmiddagen var lite lattjo lajban bara. Och kunden betalar ju för detta och då vill jag ju till att det är bra. Och du vill inte betala något för något som inte är bra, antar jag. Aj. Nej, det är inte att det gör ont alltså, men det ser ju jäkligt ut, ärligt talat.